Jag vet att någon varit inne hos oss. Kan jag lita på dig? Hej! Kirin, Sebastians flickvän. Julie. Vi är barnasvänner. Vi ska veta att det är stora förändringar på gång. Och i och med det så kommer jag att lämna vd-posten på Strandhotellet. Hoppa! Vi måste gå till polisen. Nu. Du har aldrig sagt att du vill ta över din pappas hotell. Sebastian blir inte långvarig här. Ett halvår, sen tar jag över. Vi kanske kunde ta en middag ikväll. Som en sorts arbetsmöte då och inget annat. Ja, chefen. Inga regelbrott. Marianne påstår att jag är paranoid för att jag inte tror på att pappas död var en olycka. Du vet inte allt om din pappa och det är han är kapabel att göra. Vad ska du göra här inne? Du har inte sett mig. Jag har inte varit här. Ingen skada skedde. Ju snabbare jag gifter mig, desto snabbare kan jag skilja mig. Jag vill vara en del av det här barnets liv. Du gör mig äran att gifta dig. Här, mellan oss. Vi kan inte hålla på så här. Förstår du inte att det här blir farligare ju längre vi håller tyst?